Håller med 18 på Hultebalebygd Golfklubb är en par 5H på 480 meter från gul tee och index nummer 4. Det är en ganska utmanande sista hål på banan, men det är kanske en av Sveriges vackraste avslutningshål med det fantastiska klubbhus på vänster sida. Det handlar om att ligga lite på vänster från utslaget, alltså på fairway, och där ligger jag bra här. Och härifrån försöker jag placera fram bollen så jag har en lätt tredje slag in på green. Och den ligger helt perfekt i väntan för min lilla wedge-slag in på green till att avsluta min fantastiska runda på det här underbara stället, Hulta Bollebygd Golfklubb.